Per och Gigi hade kämpat i flera år med att få barn när hon till slut blev gravid. Hon var ju hur lycklig som helst naturligtvis, och jag också. Så att det funkade. När det var dags körde de till BB Sofia som de valt ut i förväg. Allt kändes bra till en början, men förlossningen drar ut på tiden. Gigi blir allt mer utmattad och när barnet kommer ut fastnar det med bara huvudet ute. En livshotande situation för barnet som måste tas ut för hand omedelbart. Sen så säger hon efter ett tag till mig, vänder sig till mig och säger att jag orkar inte mer. Säger hon. Hon säger det till mig, jag orkar inte mer. Barnet överlevde, men 6 dagar senare avlider Gigi på Karolinska sjukhusets intensivvårdsavdelning till följd av svåra hjärnskador orsakade av långvarig syrebrist. BB Sofia går ut och säger att de inte har gjort något fel. Men hur kommer det sig att personalen i förlossningsrummet, 2 läkare, 3 barnmorskor och 1 undersköterska inte märkte att något var fel med Gigi? Nu berättar Per Bodén att han försökte göra personalen uppmärksam på att Gigi slutade andas. Och jag ropar till dem att det är något fel här. Hon andas inte. Hon andas inte? Nej. Och ingen reaktion. Jag ropar igen att det är något fel här. Hon andas inte. Och det är ingen reaktion fortfarande. Ledande experter kritiserar nu BB Sofia för att man i sin utredning till IVO, Inspektionen för vård och omsorg, inte utreder frågan om varför ingen reagerade på att Gigi slutade andas. Jag saknar framförallt ett systemperspektiv. Det innebär att man ser på organisationen. Vad fanns det för rutiner? Hur hade man planerat? Hur fungerade samarbetet mellan olika individer? Och den typen av frågor som är väldigt grundläggande för säkerheten. Att det skulle vara brister i vårt teamarbete eller ledningen av situationen inne på salen, det håller jag inte med om att det skulle finnas några brister där. Vår organisation och vår ifrågasatta anestesi- och intensivvårdsberedskap har inte ett smack med det här att göra. Det är det som är, det är det jag har sagt och det står jag för fortfarande. Det får inte hända igen. Det måste ju utredas där för att se var bristerna var någonstans och dra lärdom utav det.